Vi behöver skjuts idag. Vi behöver era hjälp. Från busstationen. Vi ska till Härnösand har vi fått reda på. Ja. Så om ni kan hjälpa oss så vore det toppen. Skicka på Facebook direkt. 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 Ha det! Ja, vi ses i Härnösand. Det gör vi. Ha det bra! Ha det bra!